TV-Goiset presenteras i samarbete med Husbilar i Pukavik, Netcomp, vi gör det möjligt, Happy End Reklambyrå, vi skapar och vårdar lyckliga varumärken, Acromacy Media, Let's Get Emotional, Mima Music, inspelning, uthyrning, försäljning. Ja, Jens, då står vi här inför måndagens match mot Nybro. En viktig match för er. Ja, det är det. Såklart, vi kan väl säkra Division 1-kontraktet för nästa säsong imorgon. Så att det är klart att det är en viktig match. Men det, vad kan vi göra ute och köra? Så får vi se. Om vi tittar tillbaka på söndagens match. Ni gjorde en ganska bra match där, men det gav inte full utdelning. Bra, ja. Bra var den väl i första perioden. Fram till 1-0 och sen började dumheterna, varför det blev så, det vet jag inte. Det är både mitt och spelarnas ansvar att det inte ska bli en massa dumma utvisningar, så att det är klart, eller ledarnas ansvar. Men vi har pratat om det och lagt det åt sidan. Hur har ni tränat sedan dess? Ja, det var en ganska tuff träning igår, tror jag. De var lite halvtrötta efter träningen, men jag tycker det är att man ska träna hårt. Det är väl min syn på det, man ska kunna vänja kroppen med att träna hårt, och tror jag man blir ganska bra som lag med. Är man inte vana vid det? Det är de säkert. Om vi tittar på måndagens match, Nybro. Vad tror du om den? Nybro är ett bra lag, de är nog inte riktigt nöjda med sin säsong efter jul. De är nog ganska nöjda innan jul, men nu har de väl inte kommit upp i nivå. Så att, och sen är de klara, men det innebär ju inte att de inte vill spela hockey. Man vill ju alltid vinna matchen när man spelar, så att jag tror inte vi kan förvänta oss ett Nybro som inte kör. Det tror jag att de kommer göra. Och du själv känner ju till Nybro sedan gammalt? Jag känner deras tränare och deras tredje tränare ganska väl. De har jag spelat med, så att hur de spelar, det vet inte jag. Det får vi se, det är deras problem. Vi spelar vårt spel. Och sen avslutningsvis, vi hoppas på ganska mycket folk imorgon så ni kan bära de här tre poängen. Det hoppas jag verkligen. Jag älskar om det blir tryck, och jag tror att spelarna också älskar det. Det blir en extra taggning och en extra gubbe som kanske hjälper oss när de skriker lite. Och det märkte vi i Halmstad sist. Publiken skrek lite, då blir det några enklare utvisningar kanske, såklart. Det blir väl så kanske. Då. Önskar lycka till imorgon. Tack. Ja du, Kjell André, då står vi här inför morgondagens match. Hur går det för dig? Jo, det går bra. Det är en fantastisk respons med tanke på förutsättningarna, tycker jag här. Så är vi jättenöjda. Det har varit en superrespons från våra företag här. Och även privatpersoner som slutar upp här nu. Det blev med lite kort varsel här. Vi tog detta beslutet i torsdags här och tyckte att vi skulle skapa allra bästa förutsättningarna för killarna i laget här. Och släppa entrén fri här och bjuda in till en sista publikfest här för säsongen, förhoppningsvis. Ja, hur många kronor är du uppe i just nu? Ja, vi börjar närma oss. Jag tror vi ligger ungefär på en 60-70 företag däremellan och till lika många privatpersoner. Så jag tycker det med förutsättningen så är jättebra. Vi hade ju en all time high en krona här i höstas och det var lite andra förutsättningar. Vi hade lite längre tid och kunde jobba in det på ett helt annat sätt här. Men responsen har varit jättepositiva. Vad är målet inför morgondagen? Målet som vi satt inför, vilket är väldigt högt satt, men det är 100 företag här. Kan vi komma upp i det, då är det fantastiskt. Men vi har några timmar kvar, så vi jobbar vidare här. Telefonen har gått varm här den sista dygnen och kommer fortsätta gå varm här. Och för den oinvigde, vad innebär detta? Ja, det innebär att vi sa som så här efter Kallinge-matchen här nu, att nu vill vi skapa allra bästa förutsättningar. Vi behöver ju ha en vinst till, så är vi helt och hållet klara så vi kan säkra kontraktet på egen hand här. Och då sa vi att nej, nu är det dags för publiken och intresset i Mörrum här och Karlshamn att visa att det finns ett bra hockeyintresse. Publiksiffran vet vi om har varit väldigt blygsam under säsongen här. Så nu ger vi alla möjlighet en sista chans att komma upp och visa att det finns ett stort intresse och engagemang här. Och bära oss fram till 3 poäng och nytt Division 1-kontrakt. Vad bjuder morgondagen på? Morgondagen bjuder på väldigt mycket, förutom då givetvis fri entré och förhoppningsvis en rejäl hockeyfest här, så kommer vi även uppmärksamma Never Walk Alone, som är en insamling lite lokalt här i Karlshamn till förmån för cancerdrabbade. De kommer finnas på plats här. Vi har sagt från föreningens sida att vi sätter delar av 50-50-lotteriet eller omsättningen på den till insamlingen, så de även kan dra in lite pengar här, och vi kommer uppmärksamma det här.
Finns det även en fantastisk tjej som är drabbad som är på plats, som heter Amanda Selakovic, som kommer vara på plats här imorgon och kommer berätta lite grann om det här. Så vi, nej, det är mycket laddat, och sen som sagt en rejäl hockeyfest hoppas vi verkligen på här. Vad innebär detta tillskottet för föreningen om vi får in mycket publik till oss imorgon? Nej, men givetvis när vi släpper entrén fri så tappar vi ju lite intäkter, och det är ju därför vi är så otroligt tacksamma för våra företag som sluter upp här och stöttar oss med en krona eller mer per företag. Och det blir en rejäl slant, många bäckar små, för det är inte så mycket per företag, men många bäckar små blir lite extra kronor till föreningen, och vi behöver det verkligen efter denna säsongen och den publiksiffran som vi har haft här. Och om man inte vill gå med så kan man handla mer i kiosken? Absolut, både kioskerna är öppna här, och det är även en uppmaning till alla våra säsongskottsköpare. Även till dem ger vi lite mervärde här imorgon här med frikorv och kaffe här och pauserna. Man får lite biljetter och lite annat här. Så det är bara att handla och stötta oss här och köpa 50-50-lotter och komma upp och framförallt delta här nu i sista minuten. Vi kommer även fram till matchstart ha möjlighet att anmäla sig till 10-öringen respektive 1-kronan här. Och hur ska du avsluta detta reportaget då? Vi avslutar med vinst. Brukar alltid vara jämna matcher, men vi hoppas och tror att vi kommer vinna med 5-3 var av sista målet i öppen kasse imorgon. Och ett kokande gösa på det här. Det hoppas vi verkligen. Tusen tack. Tack.